Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska vi spela det här spelet. Man går med gubbar och så blir man fler och så fightas man i slutet tror jag. Så vi kör igång. Okej, 54, den klarar vi. Sen tar vi 5. Yes. Och nu blir det inte så många så att vi tar 80. Så, bam. Nej, vi ska inte fighta slut. Vi ska komma upp så långt vi kan. Jag kommer upp till 5.0. 5. Next level. Okej, då ska vi se. Next level. Perfekt. Då ska vi ta 100 såklart. Så, bam. Och sen tar vi 50 menar jag. Och sen tar vi bam. Sen tar vi 4. Bam. Och nej. Ah. Vi förlorar några stycken där. Men vi kommer ändå upp till... Aha. Vi kommer inte så långt. Vi kommer bara till en mindre. En mindre kom vi till. Så next level. Oj, 125. Okej, där händer det mycket. Ska jag veta. Jag säger oj, ups. Och sen 60, bam. Och sen flyter hit och sen bonus. Nej, nära. Jag var nära 80. Men den här klarar vi. Bam. Tada. Da, tada, tada, tada. Okej, next level. 100 ska vi ta. Oj, den där ser farlig ut. 50. Bam. Bam. Så bam. Så 80. Bam. Det här gick ju bra. Får se vilka vi kommer upp till nu. Vi kommer upp på 5,2. Perfekt. Det var mycket bättre än jag trodde faktiskt. Bättre än jag trodde faktiskt. Så att, ja. Vi kör nästa. Det blev fel med kameran. Så där, vi kör nästa level då. Bam. Och så bam. Det där gick inte så bra. Nej. Yes, vi klarar ändå det. Och så bam. Så klarar vi det här väl. Och så 40. Och så kör vi. Nej, det blev inte så bra. Det blev inte så bra. Vi kommer inte komma upp till så mycket. Nej, det var bara 4,8 så att... Ja. Lose it. Okej. Nu ska vi köra nästa level här då. Okej, nu får vi snabba. Whoop. Nu ska vi akta oss för. Åh nej! Jag tappade på några där nere. Alltså 80. Oj, nu kommer vi förlora många också. Men inte så många. Vi kommer upp till... Oj. Det är bonus. Mä! 40 alltid. Jag tror vi kommer klara den här ändå. Ja, det gjorde vi. Okej. Ska vi se här. Mä! Nja! Jag kom på det minsta. Build kan vi göra. Vad är det? Vi kan bygga olika saker. Ja. Det kan vi göra. Det blir bra. Okej, nu kör vi igen. 34. Kommer 16. Kommer det. De där. Typ 74 var de typ. Där klarar vi också 25. Och så bam. Jag tror inte jag kommer komma så långt. Nej, bara 4,2 så att det var inte så. Ja, så långt liksom. Så långt kommer jag inte som förut. Okej, vi kör nu. 30 och så 4. Bam. Och så, det där gick ju galant. Bam. Och bam. Ah!
får panik! Åh oh, nej! Åh oh, herregud! Det ramlar inte in ens här. Herregud vad många vi är. Okej, nu blev det. Alltså så nu segt det blev. Vi kom till 6,2. Herregud. Det var mycket. Bam. Nej. Jag tror jag öppnar den här också. Okej, då öppnar vi den också. Vi tar den också då. Så, då ska vi öppna den också. Och bam, där finns den. Okej, sådär. Nu kan vi fortsätta här. Okej, vänta lite. Jag ska fixa kameran igen. Så, nu. Okej, vi tar... Vi kör ändå på, vi bygger inte än. Så bam. Bam. Så bam. Så bam. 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 Och bonus här också. Ska se här. Nej, vi fick 10 bara. Men vad gör jag egentligen? Oh, vi kanske inte klarar. Jo, det gjorde vi. Oh, det gjorde vi visst. Jag trodde att vi inte klarade den här. Okej, vi ska se här. Nej, jag orkar inte chansa. Nu kör vi. Okej, vi kör. Okej, kameran i. Okej, så nu så kör vi. Nu ska vi köra här. Vi ska köra här väl. Ja, just det. Jag glömde bort att vi skulle köra typ. Ändå fast jag sa det så glömde jag bort det. Jag måste fightas mot den här forte. Nu ska vi ha det. Och herregud vad mycket. Det där var väldigt svårt. Vi behöver den och perfekt bort. Du kom förbi det. Det kom inte jag. Vi ska se hur långt vi kom idag. Vi kom på 5,4. Inte vårt läck. Längsta. Det är ju 6,5. Det är vårt längsta. Det var vårt. Nu kör vi vidare. Och jag ser redan vilka vi ska ta. 100 ska vi ta. Och så flyttar vi på oss där. Så måste vi segla det. Bam. Och nej, nej. Vi tog fel. Och nej. Och vilken är det här då? Jag vet inte. 30 plus vart det där. I alla fall, det var ju ändå bra. Ja, det funkar ändå. Men vi kom till 5,4, samma som förut tror jag. Ja. Så ska vi se nästa level, 100. Och så bam. Ska vi ta 100 igen då? Bam. Och så bam. Och ska vi ta 100 igen då? Och nu ska vi försöka... Nej! Vi tog inte den här, men jag tror vi kommer dö den här också. Eller, den här var svår. Riktigt svår, men vi klarade det! Ja, vi kör en sista level då. 50, 25. Så tar vi ner till det här tornet. Så bam, den. Så upp, upp. Så fightas. Så nej, 25, nej. Ja, det blev inte så bra den här rutan. Titta hur dåligt det blev. Alltså, det här är mitt minsta jag kommit. Vi kör nog en till. Den där var inget bra. Tyvärr. Oj. Vi kör nog en till faktiskt. Bam. Bam. Och sen så kör vi över. Över. Fightas. Och så bam. Bam. Alltså, nej, ni får inte döda oss. Bam, bam, bam. Så bam. Bam. Så bam, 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 bam. Och hur långt kommer vi nu? Vi kommer 5,4. Inte vårt längsta, men ändå bra. Vi har kommit ganska mycket. Ja. Vi provar att ta den i mitten. Och det blir tyvärr inte den. Men, ja, tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra. Så hörs vi i morgon i nästa. Ja. Ja.
kanske imorgon. Eller nästa vecka då. Nästa, inte imorgon då. Men nästa måndag. Nästa. Jag kan säga nästa video. Nu kom det någon här sak. Bam, bort med den. Det är inte det jag ville ha nu. Tack så mycket för att ni tittat. Hej då! Woo!